Det var Roger Dubway Griswold och Hugh Duhaven som uppfann bilbältet. Det var Nils Bohlin som utvecklade bilbältet. Han var utbildad till flygingenjör på Saabs flygavdelning. Sen när han kom till Volvo så fick han i uppgift att göra säkra bilbälte. Det var då han utvecklade bilbältet. Hej, jag ska berätta om glasögon. Man tror att de första glasögonen gjordes på 1200-talet. Man vet inte vem som uppfann glasögonen. Det ser olika ut i olika delar av världen. Innan man uppfann glasögonen fick de lärda män och konstnärer sluta jobba vid 40-50 års åldern. Jag, Carl von Dreyse Sauerbrunns, uppfann en cykel 1816 och många andra. Den hade kallats Dreyse och hade inga pedaler som fick sparkas fram. Kirkpatrick Macmillan gjorde en cykel med pedaler i Skottland 1839 med pedaler. 1870 byggdes höghjulingen då det hjulade fram var mycket större än det där bak. 1879 byggdes säkerhetscykeln, men nu var den mycket säkrare byggd. Och den senaste byggdes 1980 av en dynamisk utformad cykel. Jag föddes i slutet på 1800-talet och var den person som uppfann den elektroniska dammsugaren. När jag var klar med min utbildning så blev jag uppfinnare och jag fick patent för min uppfinning den 30 augusti 1901. För att dammsugaren skulle fungera använde man en förbränningsmotor. Eftersom dammsugaren inte hade hjul använde jag mig där som en kälke som man drog på golvet. Hej, jag heter Tor Björklund. Det var jag som uppfann osthyvlen. Jag kommer från Fjöberg i Norge. Jag var en norsk uppfinnare. Jag hade ett företag som hette Björklund och Sommer. Företaget gick i konkurs 2009. Jag fick min första patent på osthyvlen år 1925. Jag försökte också uppfinna smörhyvlen men fick inget patent på den. Jag gjorde också en uppfinning. Jag gjorde min uppfinning för cirka 80 år. Jag heter Martin Cooper. Jag föddes 1928. Det var jag som uppfann den första handhållna mobilen. Den var 23 cm lång och vägde lite över 1 kilo. Och den första uppringningen från en mobiltelefon var 1973. Min uppfinning var en revolution och idag kan vi knappt leva utan den. Faktum tandborsten. 1500 år före Kristus gnummade sina tänder mot en trä- eller tygbit för att hålla dem rena. 1498 kom en känd tandborste som bestod av bambu eller ben och borstet på svinhår. 1780 skapade William Addis en tandborste som massproducerades världen över. 1939 kom den första eltandborsten som sålde väldigt dåligt, så de tog bort från marknaden direkt. Hej, jag heter Vladimir Svorkin. Jag uppfann ikonoskopet. Det var början till televisionen. Jag var en rysk ingenjör inom television. Jag tillbringade den mesta tiden i Amerika. Jag föddes 29 juli 1888 och dog 29 juli 1982. Hej, jag heter Konrad Suse. Jag uppfann datorn. Jag föddes den 22 juni 1910 och dog den 18 december 1995. Jag blev 85 år. Min första dator hette Z3. Hej då! Hej, jag heter Alexander Gravenbel. Jag är en känd uppfinnare. Min bästa uppfinning är telefonen. Den överför ljudvågor till en annan telefon. Ljudvågor kommer igenom telefonkablar. Det är det första samtalet. Men var jag och min assistent här Watson. Hej, jag heter Thomas Edison och jag uppfann glödlampan. Jag föddes 1847 och dog när jag var 84. Det tog mig cirka 2000 försök att lyckas göra en fungerande glödlampa. Och 1854 uppfann urmakaren Goebel den allra första glödlampan. Den var gjord av en parfymflaska. Och så då gillade inte så många den. Jag visade upp min första fungerande glödlampa den 3 december 1879. Nycklarna. Den nyckeln man tror är den äldsta är cirka 4000 år gammal. Det vet forskarna eftersom man har hittat världens äldsta lås i ett antikt tempel i Khorsanabad i nuvarande Irak.
Nyckeln till låset existerar inte längre, men arkeologerna känner igen låstypen från andra fynd de har hittat i Egypten. De gamla nycklarna har använts till att låsa rum med dyrbara föremål och specifika skyddsrum, där man varit säkrare för fiender. Romarna utvecklade nycklarna i järn. Det skedde i Romarriket. Hej, jag heter Carl Munter. Det var jag och Balsar von Platen som uppfann kylskåpet. Vårt första kylskåp gick på självcirkulation. Jag tog studenten på den kungliga högskolan i Stockholm. Än idag använder man den uppfinningen.